Jaha, efteråt. Ja. Efter man har varit på dansgolvet. Så. Ja, okay. Men ni får göra exakt vad ni vill. Jag ska åka hem imorgon och skvallra inte till någon enda människa. Och hem är i Karlshamn? Ja, Mörrum. Ja. Gustavstorp till och med. Du har flyttat från Boden till Mörrum. Ja. Och hur känns det? Långt. Men det om man ska gå? Om man ska gå, nej, det känns väldigt bra. Ja. Det är sol och sommar där. Och Luleå och Boden är ju faktiskt bara 3 timmar bort med flyg. Så det går jättebra. Och fru har du och en liten snoddas. Ja, alltså en hund. Ja, precis. Ja. Ja, vi har haft hunduppvisning här idag. Vi har faktiskt bröllopsdag idag. Jag har aldrig varit hemma på någon bröllopsdag, så jag är inte hemma idag heller. Men däremot så, ja, så därför har vi filmat dig och Lars Christer som sjunger till din fru. Precis, istället för att ge en present så fick hon en liten film med mig och Lars Christer som blev jätteglad. Ja, ja. Nej, men vad trevligt. Jag tror att vi avrundar. Ja, men det tror jag. Nu, för nu vill de på. Ja, det, nej, men ni i publiken vill det. Det vill de. Ja. Och Thomas kommer att ta hand om er. Han kommer att presentera bandet. Och, men jag tycker att ändå att vi börjar med att ge Thomas först en varm applåd. Tack så mycket. Tack så mycket, Åsa. Underbar dans vi hade igår. Sista dansen till och med blev det faktiskt. Men jag fick inte följa henne hem ändå. Nu är det dags för detta fantastiska band som kom in i dansbandskampen 2008. Före det hade ju deras tillvaro varit mycket marginell i Älvdalen, om de ens hade någon tillvaro. Sen vann de obegripligt nog, vilket ju var fantastiskt faktiskt, för att de lockade ut en helt ny publik på dansbanorna. Så här har vi dem nu från Älvdalen. Vi börjar till exempel med nu ska vi se här, batteristen, som man säger med ett gammeldags fint ord, Micke Eriksson. Och sen har vi på olika fantastiska klaviaturinstrument Torbjörn Eriksson. Och sen har vi på gitarr Anders Tegner. Och som om detta icke skulle vara nog har vi en basist som heter Trond Korsmo. Och sist men icke minst utan rent av störst sångare och gitarrist i bandet, Peter Larsson. De har dagen till ära tagit på sina sommarkläder, det vill säga mycket varma västar av röd galon som passar jättebra en sommardag i 30 plus grader. Och nu är de här för att spela vackra melodier för er, och jag tror att de ska börja med något som ni definitivt känner igen. Och det är helt valfritt att dansa om ni vill. Gör exakt som ni vill, jag blundar. Välkomna hit. Tack. Och ge dem en stor applåd som de känner sig hemma i Piteå. Och med dem här, Lars Christers! Purple rain, purple rain. Now,
Tack så mycket.